Så får vi hälsa er välkomna till Gustav Adolfskyrkan och till denna vår musikstund inför julen. Gunilla Andersson heter jag och jag är präst här i kyrkan. Och med oss har vi Margareta Skoglund som är organist. John Hjalmarsson som är församlingsmusiker. Janne Manninen som spelar kontrabas. Hanna Höglind spelar fiol, nyckelharpa och sjunger. Och jag heter Mariette och det här är min kollega Annette och så har vi vår kollega Daniel bakom kameran och vi representerar mötesplatser för seniorer i Borås stad. Och eftersom våra mötesplatser under en längre tid har varit stängda så har vi haft möjlighet att nå ut till er utomhus i olika områden och även haft digitala aktiviteter. Så vi är jätteglada att kunna få nå ut till er här idag genom denna stund. Vi är också glada för att få vara här tillsammans med Gunilla och Jan Hjalmarsson och alla fina musikanter. För att få känna lite julstämning och förmedla lite glädje i dessa coronatider. Så nu lämnar jag över till Jan. Varsågod. Thank you.
När det lider mot jul, en av våra mest klassiska och älskade svenska julsånger. Här kommer en älskad julsalm. Sjung med i När juldagsmorgon glimmar. Juldagsmorgon glimmar som vi alldeles nyss lyssnade till. Kanske sjunger vi med i den. En psalm det är. När juldagsmorgon glimmar. Och så vår vackra Gustav Adolfskyrka som glimmar den också. Med alla ljus som lyser. Med stjärnan och med granen och med julkrubban här framme. Kyrkan som är smyckad för att vi snart är inne i jultid. Och vi också. Vi får gå till stallet, precis som i salmens ord. Gå till stallet, här julkrubban. Och se Jesus barnet som föds där och då i Betlehem. Och här och nu hos oss. Vi ser Maria och Josef och Jesus barnet. Stjärnan som lyser över stallet. Herdarna som vaktar sin jord om natten. Ängeln som berättar för dem om Jesus barnet. Hur rädda de blir. Och ängeln som säger, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Att Jesus är född. Var inte rädda. En stor glädje. Och sångernas och psalmernas ord får tala till oss om att lysa in i våra hjärtan som det står i Nu tändas tusen juleljus. Och ge oss ljus och frid som det står i När juldagsmorgon glimmar.
glimrande ljus, glimmande bågar i alla Guds hus. Salm som är sjungen från tid till tid, eviga längtan till ljus och fri. Nu ska vi göra ett sådär litet julmedley, potpurri, sjung med i de här refrängerna. Några är från Amerika, men vi börjar i Sverige med Hej mitt vinterland. Och sen åker vi med Rudolf med röda mulen. Och sen Hanna, så kan det bli lite bjällerklang. Vi får se var vi hamnar. Varsågoda. Hej mitt vinterland, nu är jag här. Nu glider frosten in i kinden till kalla kvällen. Hej mitt vinterland, se våren där. Den lyser skyligt kring på mörka himlapällen. Bjällrar tankefriden för där i genom skogen kör. Och vi ut i granen som klotas läckre av. Men en mörk julaftonskväll
Samarbete med mötesplatserna. Det är så roligt att vi har detta samarbete, Svenska kyrkan och mötesplatserna. Så tack för detta, och vi hoppas att vi får fortsätta nästa år. Senast ska jag säga det att kyrkan är öppen här varje dag. Alltså under jul och nyår, varendaste dag. Man kan komma in här, tända ett ljus i någon av våra ljusbärare, se julkrubban, sitta en stund, prata med någon. Så varmt välkomna. Och vi från mötesplatserna kan du träffa på Facebook eller på Borås stads hemsida. Men vi är även ute i mellandagarna och har lite tipspromenader och vanliga promenader. Så välkomna. Från oss alla till er alla. En riktigt god jul. Ta nu hand om er, så ses vi nästa år. Thank you.